Vi fortsätter lektionsserien om familjerätt och specifikt om äktenskapsrätten. Och nu kommer vi till en väldigt viktig del av äktenskapsrätten. Det här måste man känna till innan man ingår äktenskap, tycker jag, för att man vet, så att man vet vad man ger sig in på. En tidigare inspelning här så kallade jag äktenskapet vid någon form av äktenskapligt avtal. Det får i alla fall rättsverkningar, typ som ett avtal när vi ingår äktenskap med varandra. Bland annat så reglerar det här avtalet makarnas egendom. Och vi ska lära oss här att det man tar med sig in i äktenskapet, det vill säga det man har köpt innan och så, som huvudregel faktiskt blir, inte makarnas gemensamma, men det blir, det är fortfarande så att den ena maken kommer äga, det kommer vi lära oss alldeles strax, den egendomen. Som man äger, men den kommer finnas med när man sen ska dela boet om man separerar eller om den ena dör. Så här kommer det en hel del centrala begrepp att lära sig och centrala lagrum att lära sig. Ja, vi börjar från början med att någon slags huvudregel kring det här med äganderätten till egendomen förändras inte bara för att man är gift. Jag är gift, men det jag köper, det är för mina pengar, det är min egendom. Det jag hade innan vi träffades, innan vi gifte oss, det är min egendom. Det är jag som äger den, så äganderätten påverkas inte av att man ingår äktenskap. Och det här framgår av första kapitlet, tredje paragrafen. Vi ska se om jag har skrivit. Fortsätta prata lite om den innan jag går vidare. Detsamma gäller skulder. Det vill säga, det är så här att makarna svarar för sina egna skulder. Man äger sin egen egendom. Man svarar för sina egna skulder. Det vill säga att den andra maken blir inte ansvarig. Min fru är inte ansvarig för de skulder jag tar. Utan de får jag stå för själv. I förlängningen, och det här blir ju en koppling till ett annat rättsområde som vi kommer jobba med längre fram, som heter utsökningsrätt, där vi får gå in och liksom titta på vad får kronofogden komma hem och hämta för grejer hos mig om jag inte kan betala mina skulder. Då får de som huvudregel inte komma hem och hämta min frus egendom. För det är hennes egendom. Hon svarar för sina skulder, hon äger sin egendom. Jag äger min egendom och svarar för mina skulder. Och där framgår första kapitlet, tredje paragrafen. Det är jätteviktigt centralt lagrum. Man kan bygga vidare på det här med egendoms... Man kan ju tänka sig att om jag äger egendomen så får jag göra vad jag vill med den. Det finns undantag från det. I sjunde kapitlet, femte paragrafen så finns det undantag från det här. Man får till exempel inte sälja sådant som utgör det gemensamma hemmet. Eller viss typ av gemensamt så kallat bohag som inte ägs gemensamt men som ändå används i det gemensamma hemmet. Som har någon slags central betydelse i det gemensamma hemmet. Om jag hade ägt vår fastighet som vi bor i själv. Nu äger vi den hälften var, men oavsett vad, jag får inte sälja min hälft. Och om jag hade ägt hela så hade jag inte fått sälja utan min frus godkännande. För att det omfattas då av de här undantagen i sjunde kapitlet, femte paragrafen. Som på något sätt begränsar vårt handlingsutrymme med vår egen egendom. Men faktum kvarstår att vi fortsätter äga den egendom vi äger. Det blandas inte ihop mellan makarna på något sätt. Vi går vidare. Ja, det har jag redan sagt att makarna inte svarar för varandras skulder. Utan jag svarar för mina skulder, min fru svarar för hennes skulder. Det vill säga att vi ansvarar inte, vi behöver inte betala varandras skulder. Det var den inledningen till makarnas egendom. Nu ska vi titta på, vi äger egendomen var för sig, men på något sätt så blir det ändå en liten ihopblandning när man ingår äktenskap som kanske får störst praktisk betydelse den dagen som äktenskapet av någon anledning tar slut. Det ska vi lära oss längre fram hur ett äktenskap kan ta slut. Och då delar vi in äktenskapets, eller den egendom som makarna har i två kategorier. Den ena kategorin kallar vi för gift och rättsgods och den andra kategorin kallar vi för enskild egendom. Vi har makarnas egendom i sjunde kapitlet. Bara för att det här ska bli googlat på surrogategendom här för att jag kunde inte stava till det alldeles nyss. Vi ska ju till äktenskapsbalk. Dit ska vi. Jag ska snart prata om surrogategendom så då ser ni att jag har googlat mig fram stavningen. Sån är jag.
Här har vi då äktenskapsbalken. Vi tittar bara för att jag vill verkligen visa för er att det är inte så svårt att hitta i den här lagen. Även om vissa formuleringar kan vara svåra så ska det, hoppas jag ändå att ni känner att ni kan hitta rätt. Nu är vi på makarnas egendom, ja, sjunde kapitlet. Så att det är ganska logiskt. När vi kommer till sjunde kapitlet så ska vi också lära oss att vi behöver inte använda hela sjunde kapitlet för att förstå oss på det viktigaste med det här med makarnas egendom. Vi har ju 7.1 har vi makarnas gift och rättsgods. Vi kommer lära oss att makarnas gift och rättsgods, det är allting som inte är enskild egendom. Här är två supercentrala begrepp, gift och rättsgods, enskild egendom. Vad som är enskild egendom, det framgår av 7.2. Och det ska jag prata om i min presentation här nu också. Men som ni ser så är det liksom inte så där tokmycket och kapitlerna heter som sagt var väldigt logiska saker. Gift och rättsgods, vi förkortar det GG, är allt som inte är enskild egendom. Precis som jag sa, enligt sjunde kapitlet, första paragrafen, så är gift och rättsgods allt som inte är enskilt. Det omfattar väldigt mycket, ska jag säga. Om vi redan nu gör en jämförelse som jag ska prata om sen, samboförhållandet, så kommer vi märka att det som är samboegendom, som är motsvarande begrepp i samboförhållandet till gift och rättsgodset i äktenskapet, det är mycket mindre del av egendomen som per automatik blir samboegendom. Gift och rättsgods, ja, det är allt om det inte är enskilt. Så det måste på något sätt framgå att det är enskild egendom för att det inte ska vara gift och rättsgods. Än så länge vet vi knappt vad vi ska göra med de här begreppen, så det blir kanske superförvirrat för er. Men ni kommer ha användning för de här begreppen när vi gör en bodelning sen. Vi ska splitta boet när ett äktenskap tar slut. Då behöver vi veta vad som är gift och rättsgods och vad som är enskild egendom. Enskild egendom har vi som sagt var i 7.2 och det förkortas EE. Till exempel egendom som genom ett äktenskapsförord har blivit enskild. Och det här framgår 7.2, första stycket, första punkten. Bara för att vi ska 7.2, första stycket, vet vi för att här har vi ett litet mellanrum mellan första stycket och andra stycket. I vissa sidor där man läser lagtexten, nu är jag inne på riksdagen.se, det vill säga Svensk författningssamling. Läser man den på Notisum så tror jag att de har ett litet indrag istället. Läser man lagen på lagen.nu så har de siffror, då står det första stycket framför och andra stycket framför. Men då är vi i 7.2, första stycket, första punkten. Egendom som till följd av äktenskapsförord är enskild. Äktenskapsförord kommer vi nog också beröra lite kort sen, tror jag, om jag kommer ihåg rätt. Men i vilket fall som helst, jag säger lite kort. Det är en form av avtal mellan makarna om bland annat vilken egendom som ska vara med i bodelningen, det vill säga, eller vilken egendom som ska undantas från bodelningen genom att den blir enskild egendom. För i bodelningen finns inte den enskilda egendomen med. Så att då kan makarna själva bestämma lite vilken egendom som ska vara gift och rättsgods och vilken som ska vara enskild. Det är viktigt att tänka på med äktenskapsförord, om jag nu kommer in på det sen, det är att båda makarna måste skriva under det här. Och det ska också bevittnas. Så att den ena maken kan inte bestämma det här själv, vad som ska vara enskilt och vad som ska vara gift och rättsgods. Så det är det ena sättet någonting kan bli enskild egendom. Reglerna kring äktenskapsförord finns i 7.3. Sjunde kapitlet, tredje paragrafen. Gåva. En gåva som en make får kan också vara enskild egendom. Måste inte vara det. Det måste nämligen vara så att det av till exempel ett gåvobrev framgår att gåvogivaren helt enkelt har skrivit att den här gåvan är mottagarens enskilda egendom. Då säger man att det finns ett förbehåll om enskild egendom. Och då är det enligt 7.2, första stycket, andra punkten, enskild egendom. Det kan också vara så att man har ärvt eller erhållit någonting genom testamente. Och i testamentet framgår det att det här ska vara enskild egendom. Det vill säga, återigen, ett förbehåll om att det ska vara enskild egendom. Och det framgår av 7.3, första stycket, tredje till fjärde punkterna. Testamente kan göra egendom till enskild. Det är alltså inte så att det per automatik blir enskild egendom bara för att man har ärvt det via testamentet till exempel, eller för att man har fått det som en gåva.
Det måste finnas ett förbehåll om att det ska vara enskild egendom. Annars är det inte det. Sen kommer den här surrogategendom som ni såg att jag hade googlat på stavningen. Hoppas det blir rätt nu. Det var jättepinsamt om jag har googlat och sen blir det fel. Men ja, surrogategendom, det är också enskild egendom. Surrogategendom är sådan egendom som man har bytt ut enskild egendom med. Så att vi tänker oss att jag har ärvt en tavla med förbehåll att det ska vara min enskild egendom. Så säljer jag den tavlan för 100 000. De 100 000 kronorna blir surrogategendom. De är också enskild egendom. För att man säger i lagen, i 7 kapitlet, 2 paragrafen, 1 stycket, 6:e punkten är vi på nu. Att vad som trätt istället för enskild egendom, vad som trätt istället för, det vill säga vad som har bytt plats med enskild egendom, ska också vara enskild egendom. Den egendomen som då har bytt plats med det som från början var enskild egendom blir surrogategendom, alltså enskild egendom. Om jag sen tar de här 100 000 och köper en båt för dem, ja, då blir båten också enskild egendom. Så här fortsätter det. Det var det om makarnas egendom. Vi har lärt oss att huvudregeln är liksom att man äger sin egendom. Det är inte så att min fru började äga min egendom när vi gifte oss. Utan jag äger det jag äger och hon äger det hon äger. Mina skulder svarar jag ensamt för och hennes skulder svarar hon ensamt för. Det är inte så att vi är betalningsansvariga för varandras skulder. Däremot så är det så att som vi kommer lära oss snart så ska vi ibland, eller när ett äktenskap upphör så ska vi dela boet, dela egendomen. Då måste vi veta vilket som är giftorättsgods och vad som är enskild egendom. För det är nämligen bara giftorättsgodset som ska vara med i bodelningen. Men det pratar vi om mer framöver.